Och här är ett litet rum så jag kan ställa in en ganska vid vinkel. För då visar vi först hur det kyler brandgaserna. Och sen kan vi lägga lite på brasa för att visa. Och när vi lägger på vatten nu, då kommer ju vatten om man trycker sig ut här. Så redan nu kan du... Jag trycker upp lite vatten. Ser det ger ingen jätteeffekt. Det var lite vatten, det behövs. Så vi kan gå... Vi satt...